alla fina och underbara. Hoppas allt är bra med er. Idag ska vi köra en ny mukbang, tänkte vi. Och där vi har framför oss är då sushi. Det var Kalifornien någonting. Oj, den här är överallt. Ja. Och det där då. Ja. Lite lax och avokado. Och räkor. Och rekor. Ja. Rekor. Och så har vi rosensiffror också. Ja. Och jag tänkte faktiskt börja med att dricka lite mycket. Prenumerera gärna på kanalen och tumma upp videon. Följ oss gärna på Instagram. Jag tänkte fråga lite om vad ni känner när det gäller, vill ni ha vloggar också och så? Kommentera det gärna här nere så att jag vet. Men vi ska väl börja äta här lite också. Ja. Jo. Ja, jag är så hungrig. Jonna har haft lektion, så vi har haft maten här jättelänge. Ja. Så nu fick jag äntligen mat. Mumma. Nej. Mm. Jag är frågan vad man vill börja med. Jag tror jag börjar med en avokado. Jonna. Men jag får inte. Och sen, som jag har sagt tidigare, jag tycker verkligen inte om det här sjögräset. Så jag försöker få bort så mycket som möjligt. Och det blir lite svårare. Det är tur att Jonna äter. Så ska man försöka lyckas. Du doppade den i knappt. Nej, då är jag för hård. Mat. Ja. Gud, vad kul det är, va? Nej, men jag har suttit och funderat på det här med vloggar. Och jag tycker det vore jättekul. Men sen vet jag inte vad ni vill. Ni kanske tycker att, nej gud vad tråkigt. Men det verkar kul att göra vloggar. Men vilket sommarväder vi har fått nu på bara några dagar. Ja. Så skönt. Det var så varmt igår. Jag hade till och med shorts på igår. Ja. Hur kommer du kunna äta dem då? Ja. Jag får försöka ändå. Ja. Alltså, Sushiyama har gjort sitt. Ja, verkligen. Men brukar inte sushi vara gott? Lite för gott ibland. Alltså, jag tänkte på en sak. Om man dricker för snabbt, på något vis så blir det att man hickar till.
om man dricker cola till exempel. Jag gör det, om jag dricker lite för snabbt. Så hickar jag till. Det kanske bara jag. Mm. Är det någon mer som får så? Nu ska jag pröva på dem. Och det är väldigt mycket sånt här sjögräs i. Lycka till. Säg inte lycka till. Varför? Mm-mm. Betyder det att det är ingen annan? Mm-hmm. Alltså jag kan säga att jag är duktig på att äta upp. I alla fall. Men jag fattar det inte. Ja, men det går inte. Jag klarar inte av smaken. Så det vart så här istället. Ja, men det är min soja. Ja, men vad spelar det för roll? Jag kanske äter för mycket wasabi. Jäklar vad du har ätit. Mm. Men jag kan inte äta dem där. Nej. Du har ju massor av bitar där. Mm. Jag har ätit en sån. Och jag fick få. Du ser, vi bråkar till och med om mat. Ja. Det är inte där man gör. Mm. Bra att ta den så närmast liksom. Ja, men du tog ju den andra. Inte mitt fel. Mm. Jag fattar inte, vad är man ska ha citronen till? Ingen aning. Vet ni då? Vad ska man ha citronen till när det gäller sushi? Åh, massor av wasabi. Hela den här är full av wasabi. Men varför la den? Nej, jag är inte gjort det. Nej, varför la de den så nära wasabi? För de tyckte att jag skulle liksom tycka om starkt. Mm-hmm. Mat är gott. Mm. Det kan jag inte göra på. Vad störande ljud. Mm. Med diskmaskinen. Ja, jag rengör diskmaskinen just nu. Mm. Åh, vad wasabi. Mm. Alltså, när det gäller sushi och mig. Första gången jag smakat tyckte jag inte om det överhuvudtaget. Andra gången jag smakat tyckte jag inte heller om det överhuvudtaget. Men alltså, jag har varit sån här, jag tycker det ser så gott ut. Mm. Och jag ville bara lära mig. Så till slut så lyckades jag faktiskt. Alltså, jag tror det har med vad man äter, men där jag inte kan lära mig, det är just det där gröna sjögräset som är runt. Det går inte. Jag fattar inte varför. Det är ju så gott. Nej. Har du smakat det här sjögräset? Nej.
Men om ni inte har smakat det så vet vi inte om ni inte är. Nej. Jag tycker du vill smaka. Nej. Jo. Nej, jag vill inte. Jo. Vi kan göra det någon annan gång. Jag smakar någon annan gång. Och den gången kommer du säga nej, vi gör det nästa gång. Vi tänkte göra så här. När vi kommer upp i 100 prenumeranter så kommer vi... ta en tesked med tabasco. Med tabasco. Den starkaste tabascon. Den starkaste tabascon. Mm. Vi kommer då. Alltså, och försöka, jag vet inte. Försöka att inte dricka mjölk eller så på 5 minuter. Mm-hmm. Det kommer jag långt klara. Så vi 100 prenumeranter. Den starkaste tabascon. Så du går och prenumerera, ni som inte gör det. Det är nog ganska nice att man kan bli så mätt på så få bitar. Mm. Det är så mätt. Men som sagt, vill ni att vi ska ha en vlogg, heldagsvlogg, snart? Så kommentera gärna där nere så att vi vet. Jag åt för mycket ingefära. Vad heter det på svenska? Ingefära. Ja, jag åt för mycket ingefära. Min tumme är ont. Det här var jättegott faktiskt. Ja. Och i alla fall den som var på den här. De där kunde jag klara mig utan. Rullarna. Wow. Det var mättande också, så det var bra. Oh ja. Hallå, vill ni veta något roligt vi fick från Sofian? Vi fick våtservetter. Jag ska använda den. Våtservetter? Åh, vad gott det luktar. Mm, det luktar väldigt gott. Rent. Ja. Det luktar som typ någonting man har när man gör rent golvet. Rengöringsmedel. Ja, precis. Mm. Tycker inte du då? Mm. Lite grann, kanske. Kanske det, kanske. Kanske. Åh, oh, vad mätt jag blev. Nej, men... som sagt, prenumerera gärna på kanalen och... tumma upp videon så blir vi jätteglada. Vi ses igen på lördag. Så får ni ha det så jättebra nu.